Ja, idag är det alltså Världshälsodagen och det är väldigt roligt att uppmärksamma att faktiskt på hälsoområdet så har vi gått framåt de senaste 20 åren. Mödradödligheten har gått ner och barnadödligheten går ner och det är färre människor som dör i malaria och tuberkulos och HIV. Men däremot så är det också väldigt viktigt att uppmärksamma att det är stora grupper som riskerar att hamna långt, långt efter i hälsoarbetet. Och därför kommer regeringen snart att ta en ny strategi som handlar om sexuell hälsa och rättigheter för människor söder om Sahara. Och det är just de här områdena där vi idag ser väldigt oroande trender. Dels är det väldigt många kvinnor som dör av förlossningskomplikationer fortfarande. Och hbtq-personer har en väldigt svår situation. Det går åt fel håll. Man trakasseras och man har inte rätt till sina mänskliga rättigheter. Så 350 miljoner om året kommer att satsa i den här nya strategin. Och jag ser fram emot att fokusera på de här frågorna där vi ser de största problemen. Och att vi om 10 år ska vi kunna se att det här har faktiskt gett resultat också.